السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وان تجعل الحزن اذا شئت سهلا. ان شاء الله تعالى som vi sa så kommer vi prata inshallah ta'ala om det som Imam Ibn Kathir rahimahullah har skrivit, som heter, boken som heter Början och slut, Al-Bidaya och Al-Nihaya. Den här boken är en bok där sheikhen och imamen Ibn Kathir rahimahullah har samlat i den historia och även den islamiska historien, och även han har samlat i den historien om skapelsen innan från början, det vill säga vad Allah subhanahu wa ta'ala skapade först och vad Allah subhanahu wa ta'ala skapade efter, och vad Allah subhanahu, och när Allah subhanahu wa ta'ala skapade människan och jin och allt möjligt sånt. Och sen nämner han också man kan säga den islamiska historien från hans tid och innan, från början tills hans tid då han levde rahimahullahu ta'ala. Den här sheikhen, han dog år 774 hijri. Så han sitter och pratar nu om från början av skapelsen av himlen och jorden till den datumet ungefär. Det är så mycket som han har skrivit i den här boken, som är en av de bästa böckerna i islam när det gäller det ämnet. يعني كتاب البداية والنهاية من أعظم ما كتب في هذا الباب, باب التاريخ, وأيضا باب بداية الخلق وكيف أن الله سبحانه وتعالى أول ما خلق الله سبحانه وتعالى وخلق الإنس والجن وبعثة الرسل وخلق آدم وإلى نهاية العصر الذي عاش فيه هذا الإمام سنة 774 هجري. وقد عايش هذا الرجل التتار ودخولهم بغداد. Den här imamen, han har levt ända tills Allah subhanahu wa ta'ala, han levde under tiden när tatar invaderade Bagdad. Och som ni vet, umman idag går igenom svårigheter. Muslimerna idag, muslimuna al-yawm, yu'anun al-amarrayn. Muslimerna går igenom väldigt många svårigheter. Svårigheter i att återvända till Allah och att umman ska hålla sig vid islam. يعني من ضمن المشاكل التي تعيشها الأمة مشكلة الرجوع إلى ربها والالتزام بكتاب نبيه, بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. En av problemen är att umman till exempel har tagit sig långt ifrån profeten sallallahu alaihi wasallams lära, från Allahs bok. Mashakil siyasiya, vi har även politiska problem i den muslimska umman. Yani firak, ahzab, milal, nihal. Ni för tiden, det har blivit grupperingar, det har blivit olika politiska grupper, det har blivit mycket krig. Så man kan säga att den sheikhen, när han pratar om Bagdad och den tiden, så du ser bara att den här umman dör inte. يعني الواحد عندما يقرأ فيما كتب هذا الإمام وما عاشه المسلمون خاصة في العراق بغداد في ذاك الزمان يعلم علم اليقين أن هذه الأمة محفوظة بحفظ الله. لو كان الأمر بالحوادث لانتهت وانقرضت. Om det handlar om, om det här hade handlat om den här umman, hade inte Allah subhanahu wa ta'ala skrivit för den och bestämt för den att den inte dör ut, att den här nationen och umman inte dör ut. Jag menar dör ut, jag menar att islam dör ut. Hade inte Allah subhanahu wa ta'ala bestämt så hade det varit redan för länge sedan. Vi kanske hade varit bara, yani athar ba'da ayn. Det kanske hade varit att vi bara en historia. Att den här umman är historia. Vi vet nationer, fi umam in qaradat. Shuf al-an al-hunud al-humr. Al-hunud al-humr kanu ya'ishun fi qarra. قارة أمريكا الجنوبية, أمريكا الشمالية, قارتين مش قارة واحدة.
كانوا يعيشون في هذه القارة لكن انقرضوا، بقى منهم القليل بسبب ما عانوا. Kolla på röda indianerna till exempel. Röda indianerna, de är ett folk som levde i två kontinenter. De levde i Amerika och levde i södra och Sydamerika. Så de har levt i två kontinenter. Men hur mycket finns av dem kvar? Det är inte så många som finns kvar. Jämfört med allt som de gick igenom. Va? Så när man tänker på vad muslimska umman har gått igenom, så vet man att subhanallah, den här umman, den Allah subhanahu wa ta'ala skyddade den från att bara försvinna. Allah subhanahu wa ta'ala skyddade den från att det ska vara någonting som gör att den helt och hållet går bort. Som en av dem sa, ahad ghayr al-muslimin qala yawman inna al-islam imlaqun na'im walakinahu la yamut. En av de icke-muslimerna sa en dag, han sa islam, det är som en jätte. Islam är som en jätte. Den sover. Det finns tider då den sover. Men den dör inte ut. Yani islam, det finns tider då det går neråt. Det går neråt för muslimerna. Men den dör inte ut. أنا قبل أن أبدأ في بداية الخلق سأذكر لكم بس دقائق مما ذكر الإمام ابن كثير وعاش ماذا حدث في العراق حتى نعلم كيف أن لو كان الأمر غير ما أراد الله سبحانه وتعالى أو أن الله لو كان قدر الله غير ذلك لانقرضنا. Om vi ska bara berätta lite grann om vad Imam ibn Kathir säger om vad som hände i Irak och vad som... Varför jag säger, لماذا نذكر العراق؟ لأن العراق هي كانت أرض الخلافة. يعني قلب الإسلام. Varför vi nämner Irak? För att Irak det var det landet som var kalifatets fäste. Det var det landet som kalifatet var, fästet var där. Så man kan säga att det är hjärtat, det var hjärtat av det muslimska riket kan man säga. Så vad hände där när vi läser? Jag ska bara läsa lite grann. يقول الشيخ رحمه الله تعالى شهد القرن السابع الهجري تحولات جذرية في الحياة السياسية ففي سنة 656 الموافق 1258 ميلادية شيخ نسير إذا نهار تيدن أور 656 of هجرة دي سمود سوارة 1258 افتر det här datumet som kallas Jesus födelse. Anakhat tatar ala Baghdad wa qatalu alfay nafs min muslimiha. Alfay nafs fi 40 yom. Anakhat tatar ala Baghdad wa qatalu alfay nafs min muslimiha. Kada hulaku jadd muluk tatar qada hulaku jadd muluk tatar 200,000 muqatil. واجتاح بهم البلاد حتى وصل بغداد التي لم تجد من يدافع عنها سوى 10,000 فارس هم بقية الجيش بعد أن انصرف الجنود عن أقطارها واستعصى كثير منهم في الأسواق وأواب المساجد حامت الشبهات حول الوزير ابن العلقمي. ابن العلقمي طبعا هو رأس الفتنة في هذه الأمور. شيخ الإمام سير هنسير كله لاكو det är tatarernas farfäder, eller deras farfäder. Han kom med 200,000 soldater in till Irak. Då han invaderade Bagdad som inte fann någon som skyddade den förutom 10,000 soldater. Och det här var rester. Det här var rester av den muslimska, man kan säga, muslimska soldaterna som skyddade. De flesta blev så rädda och så de lämnade allt. I Fransi, de var redan, yani, kanat en nasmun hazima qabla ma jaa tatar. En hazamu nafsiyen. Yani människorna tappade modet för att kunna ens stå emot innan tatarerna kom. El baqiyya al qalila hadhi al 10,000, madha yusawun amam 200,000? De här 10,000 som var kvar, vad är det som de kan göra med emot 200,000 soldater? Och
Sheikhen säger att det var en minister som heter Ibn al-Alqami, och det är han som yani, historien berättar till oss att han samarbetade faktiskt med tatarerna. انهى التتار الخلافة العباسية في بغداد بقتلهم المستعصم آخر خلفاء بني العباس في بغداد وقتلوا جميع من قدروا عليه من الرجال والنساء والولدان والشيوخ والكهول والشبان وقد بلغ عدد قتلى بغداد 2000 نفس ولم ينجو من بغداد سوى القلة بالإضافة إلى أهل الزمة يعني ترى كل المسيحيين يعني när de kom in i Bagdad, tatarerna, Sheikhen säger år 1258 efter Jesus födelse, han säger när de kom in i Bagdad med sina 200 soldater, de dödade män, kvinnor, äldre, gamla, unga. Yani det fanns ingen undantag. Det fanns ingen undantag. Så mycket så att de räknas, det som de människorna som har dödats, det räknas upp till 2 miljoner. 2 miljoner människor. Och ingen klarade sig förutom väldigt få och de som var icke-muslimerna. Ahl-Zim. Tarako Ahl-Zim. De som var icke-muslimerna, de klarade sig från Hulaku och hans soldater. يعني هذا أمر ليس عادي إخواننا دينيا ليتن ساك 40 يوم 50 داقر 2 مليونر در 2 مليونر بفتي داقر دينيا انكل ساك دينيا انكل ساك سوى أهل الزمة ومن التجأ إلى دار ابن العلقمي وطائفة من التجار استمر القتل 40 يوما وقد قتل من أبناء الخليفة ابنه الأكبر أحمد والأوسط الفضل وعبد الرحمن وأسر ولده الأصغر مبارك وبالإضافة إلى أخوات 3 وأسر من دار الخلافة من الأبكار يعني من البنات الصغار بنات اليافعات وأسر من دار الخلافة من الأبكار ما يقارب 2000 بكر ده من دار الخلافة أما ما أخذوا من خارج دار الخلافة الله أعلم يعني تنتي شيخ سير نار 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 تتارنا كم إن دي أورت تي كليفة نسيس دم دارا كليفة دارا هانس بون توك دا ليلا بونت سميسلن توك تري سيسرار وسن دم توك إفرون كليفاتت هيوس motsvarande upp till 1000 jungfruar, uskulda tjejer. Yani unga tjejer som var kanske kusiner så. 1000 stycken. Yani تخيل ان det här är nu, det här är 1000 som var under kalifatets yani i kalifatets man kan säga hus. Föreställ dig hur många utanför togs. Ha? Subhanallah. Wa kana ar-rajul يؤتى به من دار الخلافة من بني العباس فيخرج بأولاده ونسائه فيذهب به إلى مقبرة الخلال اسمها الخلال فيذبح كما تذبح الشاه ويؤسر ويأسرون من يختارون من بناته وجواريه دمريكا تو ان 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 of Caliphanus select none from بني العباس none from then select mandate. De tar honom, tar hans fru, tar hans barn, tar hans alla som är under hans hand. Och sen de går med honom till en grav. Han slaktas som ett djur. Och sen de väljer. Vem av tjejerna passar att ta? De tar henne. Den som de inte vill, hon lägger bredvid honom. Hon läggs bredvid honom. Okej? وخلت الخلافة مدة 3 سنين حتى ظهر القاسم إلى آخره. ده هاري هذا جزء بسيط أنا حبيت أذكره. يعني ده هاري اللي تبي برس ما بيلي سيا هير ديفا under den tiden. هير ديفا under den tiden. يعني هذا اللي أذكر شوف الوقت كيف كان الوقت عصيب. إذا نحن الحمد لله في نعمة. في أرستور نعمة الحمد لله. أما نتنكر إفتر واسم هنده i år 1258 efter Jesus, efter Isa födelsen,
som motsvarar år 656 av Hijri, att på 40 dagar kalifatets stad som är Bagdad, det invaderas av 200 000 soldater och så slaktas och dödas 2 miljoner muslimer på det här brutala sättet under den tiden. Alltså, du får bara föreställa dig att de som dog i atombomb, de dog kanske några 100 000. Det är ett atombomb. Att 2 miljoner ska dödas på 40 dagar, det krävs att man nästan inte vilar, va? Det är som att det är en maskin som går. Det är en maskin som går. 2 miljoner människor. Ändå så. Under den tiden, det blomstrade de flesta de här ulema. Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim och många andra som idag vi använder deras åsikter och använder deras kunskap som ett ljus för oss. De blomstrade i den tiden. Idan al-Arab taqul was-subhu min rahim al-zalma'i masrahu. Man säger på arabiska, ur natten kommer ljuset av gryningen. Ur natten kommer ljuset av gryningen. Vad betyder det här? Det betyder som Allah subhanahu wa ta'ala säger, för inna ma'al usri yusra. Alltid efter svårigheter så kommer lättnader. Alltid efter svårigheter så kommer lättnader. Man brukar säga på det arabiska språket, när repet dras som mest, det är då den kommer brytas. När repet dras som mest, det är då den kommer brytas. Och man brukar också säga, flaskans längst upp, det är det som är mest trångt. Yani, ju mer det blir svårt, det betyder inshallah det ska komma lite natt. Så därför jag vill säga vad? Jag vill säga att muslimer har gått igenom tider som är otroliga tider. Otroliga tider av svårigheter. Tider som till exempel när profeten sallallahu alaihi wasallam dog. Och de flesta kabila, flesta stam lämnade islam. Det var ingen lätt tid. Och tider som tatarerna när de kom in i Bagdad. Och tatarernas historia, det är inte bara islam som har återberättat det. Deras brutalitet, det har även skrivits även i västböcker. Till och med nu för tiden, här i Sverige, ibland när de använder, när det finns en kille till exempel, och den killen är väldigt brutal. Vi säger till exempel, om det skulle vara en MMA-fighter. MMA, ni vet sporten. En kille, han är MMA-fighter och han är duktig, rå. Vad säger de? Alltså, han här är riktigt tatar. Eller? De använder det här ordet, de säger han är riktigt tatar. Yani, han är riktigt rå. Såh? Så det betyder att det här folket som profeten sallallahu alaihi wasallam har återberättat om dem. Nabi sallallahu alaihi wasallam, han har sagt i hadither om dem. Att även med deras brutalitet, med allt de gjorde, de blir chockade när de får höra. När de får höra att han här, Hulaku, hans barnbarn, det är han sen som accepterade islam och på grund av honom många länder blev muslimer. Hafidu. Den här Hulaku som har gjort det här, hans barnbarn sen blev muslim. I Bagdad. Han blev muslim. Och de är stamfolk. Vad betyder de är stamfolk? De lyssnar på ledare. De lyssnar, det är blodband. Vem är det som förtjänar att vara ledare bland dem? När han blev muslim, och många av dem blev också muslimer, subhanallah, de som var en av de största prövningar för islam, de föreblev senare en av de mest, man kan säga, beskyddande av islam och muslimer. De föreblev en av de mest beskyddande av islam och muslimer. Om du tänker till exempel på
طارق بن زياد بارا بطة في ماروكو دمها لندنا. طارق بن زياد فافا هاني فرون هان فافرون أمازيغ. أمازيغ هنا دي فا ان اوف دوم سفورست اوكسو دي فا ان اوف دوم سفورست سو مسلمين حد ما ان الاسلام يتي سفوت فولك يتي سفوت تستيرا ريكتي باريس فولك سو يتي سفورا تستيرا. فهندسن دي كوم فروم دوم طارق بن زياد نيفوتيدن دي جوت اسبانيان دي سي جبل طارق بارية طارق بارية طارق بن زياد ان اوف دوم ستشتا سمها فارت يعني ان اوف دوم ستشتا ليدنا اي اسلام سمها سيك يت اسلام سيجر دي كلها بو كردر كردر و اوكسو ات فولك سم يت هوت فولك تلي مي بروفيت صلى الله عليه وسلم هان سيري حديثا دع الترك ما تركوك سلين يدوم لمنا ايري فريد gör inte problem med dem. Varför? På grund av att de är jättesvåra människor, jättehårda. Det gör problem med dem, det betyder att du kommer ha svårighet. Vem kom av dem? Salah ad-Din al-Ayyubi. Senare, vem kom av dem? Salah ad-Din al-Ayyubi. Salah ad-Din som öppnade Quds, han var kurd. Så det här är det, mina ärliga syskon. Alltid subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, yani, även om det finns saker och ting som vi ser det som att det är mörkret, som att vi ser det att det finns ingen utväg. Ibland kanske vissa ungdomar som gör saker som inte är enligt islam, de gör det av frustration, de ser inget hopp, så de säger bättre att jag gör någonting från ingenting. Eftersom de ser inget hopp, de ser inte att det här religionen, yani när ska den få seger, när ska den bli fri från alla dessa koppel. Så många tar saken på i deras egna förstånd och tror att khalas, jag föddes i kriget, jag växte upp i kriget, jag föddes i förtrycket, jag växte upp i förtrycket. Jag ska inte leva i förtrycket. Jag måste göra någonting. Så gör de bara någonting som även kan vara fel enligt islam. Men det är därför, subhanallah, det som svårigheter, ibland det kan vara det som tar umman tillbaka till sin rätta väg. Hatta al-mustawa al-shakhsi, även när det gäller individuella nivån. När kommer människan mest närmare Allah? När han går igenom svårigheter. إن الله إذا أحب عبد صب عليه البلاء صب في الحديث الله نهن إلسك إن بشون هن لوت بروفنيا رينا بهنم سم رين إذا فرط الله سبحانه وتعالى في الهاهنم إلا ناي الله سبحانه وتعالى فيت att den människan, hans liv är så kort. Han är miskin, hans liv är kort, hans liv är inte lång. Och Allah vet vad som väntar för honom i akhira. Allah vet, inna yawman 'inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'udun. Allah vet att en dag i akhira som 1000 år, vad är ditt liv här? Allah vet vad betyder janna för evigt. Allah vet vilken gåva det är att skydda dig från Jahannam för evigt. Så när han prövar dig här i en stund för att träna dig, för att ta dig närmare honom. Det betyder mycket hos Allah subhanahu wa ta'ala när du lyfter handen så du säger ja Allah, ja Allah, och du är uppriktig. Det betyder mycket. Det betyder jättemycket hos Allah subhanahu wa ta'ala när du vänder dig till honom med full underkastelse, full uppriktighet. Varför Allah subhanahu wa ta'ala har gjort den bästa platsen för att acceptera från mig och från dig när vi är i sujud? Varför? Varför Allah har gjort så?
Varför är det inte så att när jag säger Allahu Akbar och jag står upp, att det här är bästa ställningen i salah för min dua att acceptera från mig? Varför är det inte i ruku', varför är det i sujud? När du är i sujud, du har full underkastelse. Som Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Jag har blivit beordrad att göra sujud på sju ben, sju skelettben, händerna, pannan, näsan, knäna, fötterna. Vad betyder det? Det betyder att jag är i en position av full underkastelse. Rätt sagt, det är en position som jag lyfter från mig själv kibber, lyfter från mig själv styrka, lyfter från mig själv att jag är någonting. Så jag går ner med händer och fötter och ansikte och panna ner. I den positionen, du är närmast Allah. I den positionen. I den positionen som du är så, du sänkt dig till den nivån att din panna som är så högt upp i din kropp, den har nått marken, golvet. Ibland sanden, ibland lera. Som det återberättas om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i hadisen som pratar om Laylat al-Qadr, att profeten sallallahu alaihi wasallam, han gick upp den dagen från sujud och han spanna, det fanns i den lera. Det betyder, vissa ulema säger, det bevis att fajr av den dagen det var lera. Vissa ulema säger, det bevis att det regnar efter Laylat al-Qadr. Men det är inte ett måste. Det är inte ett måste. Men ni berättar om hadisen, bara för att vi förklarar till er det här med att man är ner. Man är ner. Man sänker ner sin panna som egentligen är en stolthet. Vad gör en person som är mycket stolt? Vad gör han, en som är så här, har kibber? Oftast näsan är upp, eller hur? Som svenska brukar säga, han har näsan i vädret. Yani så. Det här betyder vad? Betyder den här människan höjer sig. Som muslim, du är närmast Allah när du i den positionen som egentligen skulle vara en förnedring om du skulle göra det för någon annan. Om någon skulle gå ner i sujud för en människa, han förnedrar sig. Om någon skulle säga till en människa, gör sujud till mig. Det är förnedrigt. Det betyder att den människan kanske han får men för livet efteråt. Om han är tvungen. Om någon, wal'iyadu billah, må Allah subhanahu wa ta'ala skydda oss. Men om någon skulle, wal'iyadu billah, vi säger som exempel. Han tvingar dig på något sätt. Så som de här länderna som torterar människor. Om någon blir tvungen under tortyr, under problem, att de säger gå ner i sujud. Och han, den här miskinen, han fruktar att bli el, att få el i kroppen, eller att få naglarna bortdrivna, eller att få tänderna dragna, eller någonting sådana hemska händelser som de använder. Så vad gör han? Av den här rädsla, han går ner i sujud för den här bödeln. Kanske det här stannar i hans hjärta för livet som trauma, som min. Att han har tvingats förnedra sig så att han går ner på alla sina fyra ben och ansikte till en annan människa. Men du kommer inte finna någon position där du känner ditt hjärta må bra och du känner att du är så trygg och du känner att du verkligen gå upp därifrån och ditt hjärta känns som den kan räcka för hela världen. Så som när du går ner till sujud till Allah och du är uppriktig. Uppriktig. Du går ner till sujud till Allah. Yani du gör det som egentligen skulle ge dig min för livet om du skulle göra det för en människa. När du gör det för Allah och sen du avslutar salah, Allah, det känns så bra och du mår så bra. Och ditt hjärta känns så bra. Och du kan nästan ta in hela världen i ditt hjärta. För du känner att du har stort hjärta. Det är därför, ikhwani, som vi sa, av svårigheter, det kommer lättnader. Så som Allah subhanahu wa ta'ala har gjort sujud, den bästa position för att acceptera från dig din dua. Ibland de här händelserna som händer i umman,
svårigheter som muslimer går igenom, det är någonting som krävs så att vi ska tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala, tillbaka till våran din, tillbaka till våran religion, tillbaka till våran dirka, tillbaka till att förstå vad betyder islam, vad betyder Allah. Muslimer ibland glömmer. Vad hände på 90-talet om du tänker efter? Vad hände på 90-talet under Bosnienkriget? Serber brukar gifta sig från Bosnien och Bosnien gifta sig från Serber. Jag menar inte nu serber som människor. Nej. Serb som muslim, han är exakt som bosnisk muslim, han är exakt som nigerian muslim, han är exakt som alban muslim, han är exakt som arabisk muslim. Men det här när man börjar glömma vad islam säger, så att en muslims tjej ges till en serbisk icke-muslimsk man. Det är det som är fel. Allah subhanahu wa ta'ala säger tidigt i Koranen, surat al-Nisa, وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا. Man får inte gifta bort en kafir till en muslims syster. Allah säger det i islam. Men när folk har börjat glömma sin religion, så det börjar bli nästan som en, finns inga skillaktigheter. Finns ingenting. Khalas. Då är det problem. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala, efter det här problemet, folk börjar fatta. Ah, varför? Varför dödas vi? Varför slaktas vi? Aha, det är för att du är muslim. Det är därför. Och då börjar folk gå tillbaka till sin islam och förstå. Aha, okej, jag är muslim. Vad är islam? Folk börjar ta sin religion på allvar, förstå sin islam, förstå sin religion, förstå skiljigheter mellan olika religioner. Börja gå tillbaka till Allah subhanahu wa ta'alas väg. Det är så här. Det här är sanningen. Det här är sanningen. Och vi säger det öppet, vi behöver inte säga det dolt. Allah säger, وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتُهُمْ. Det här är våran religion. Det här är våran Koran. Allah subhanahu wa ta'ala säger, varken kristna eller judar kommer vara nöjda med dig förrän du följer deras väg. Vi kanske kan samarbeta genom att vi kan leva tillsammans, vi kan ha det fred tillsammans, det kan funka. Men vi kommer aldrig vara nöjda med sättet de dyrkar Allah på. De ska aldrig vara nöjda med sättet vi dyrkar Allah på. Det är stora skiljaktighet. Det är så. Jag säger, den som säger Allah är tre, han ska inte in till paradis. Enligt min religion, den som säger Gud är tre, han ska inte in i paradis. Enligt min religion, den som säger att Uzair, han är Allahs barn. Eller den som säger Yadullahi maglula. Eller den som säger Inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Som judar, den som säger det, han ska inte till paradis. Enligt deras religion också, de tror på helvete, de tror på paradis. De säger, den som inte tror att Jesus, han är Fadern, Sonen, heliga anden, han ska inte till paradis. Det här är skiljaktiga saker. Det här är saker som kommer alltid skilja oss åt från. Detta betyder inte, som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen, det betyder inte att det går att leva. Men vi måste veta. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا أَعْبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. Sista versen, lakum dinukum wal yadin. Ni har era religion och jag har min religion. Det här kommer alltid vara det som skiljer oss åt. Det här var en inledning och vi har ingen bråttom, inshallah. Må Allah subhanahu wa ta'ala ge oss paradiset och acceptera från oss allt sker som vi säger. Så allt vi säger, inshallah, vi lär oss utifrån det. Och därför så är det ingen bråttom med att gå in i det här ämnet på ett snabbt sätt. Vad är det första som Allah subhanahu wa ta'ala har skapat? För det första Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, surat Az-Zumar, vers 62. A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah säger också i vers 59 i surat al-Furqan: خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. والله سبحانه وتعالى سير في سورة سبأ فشت فو: يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. والله سبحانه وتعالى سير في سورة الحديد فش فيرة: وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Alla dessa verser, en del av dem pratar om att Allah skapade allting och det är han som har hand om allting. En del av dem, nästa vers säger att Allah har skapat himlen och jorden och det som finns emellan, och Allah subhanahu wa ta'ala är den som har höjt upp sig över sin arsch. Och sen säger Allah subhanahu wa ta'ala, det är han som vet allt som går in i jorden och allt som går ut från den, och det är han som har och han vet allt som är går upp till himlen. Och den andra versen som är sist, Allah säger: han är med oss vart än vi är, och han är alltid medveten och han är med oss med hans syn. Han är med oss vart än det är, det betyder att Allah är med oss med hans syn, med hans hörsel, med hans makt, med hans yani, att han säger till saker blir så blir det, att det är han som bestämmer allting, inte fysiskt. När Allah säger wa huwa ma'akum, det betyder inte fysiskt att Allah subhanahu wa ta'ala, som de säger fel, Allah fi kulli makan. Det här är fel. Att säga Allah är överallt, det är fel enligt Ahl Sunnah wal Jama'as aqida. Allah är inte överallt fysiskt. Varför? För att Allah subhanahu wa ta'ala, det rymmer inte honom det här. Vi kan inte säga Allah är överallt, det betyder att Allah subhanahu wa ta'ala fysiskt här inne, ute, där, hit, nej. Men Allah subhanahu wa ta'ala är med oss med hans hörsel, med hans syn, med hans medvetande, med hans makt. Allah subhanahu wa ta'ala är med oss med dessa, med hans egenskaper och namn och attributer. Det här är en del av det som Allah subhanahu wa ta'ala är med oss. Ikhwani fillah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما خلق الله القلم ثم قال له اكتب، فجرى في تلك الساعة بما هو كائن إلى يوم القيامة. هذا قبل العرش. الله سبحانه وتعالى has skapat of alt som har med världen. Det första han skapade är penna. Yani det som är under, av till exempel himlarna och jorden. Det första är penna. Det första som han har skapat, det är pennan subhanahu wa ta'ala. Men Allah subhanahu wa ta'ala, det första av allt som han skapade, det är arsh. Wal arsh la ya'lam qadruhu ahad illa Allah. Allahs arsh, ingen vet hur så pass stor är den förutom Allah subhanahu wa ta'ala. Men pennan, som hadithen som vi återberättades här, som finns i Tirmizi och Imam Ahmed, den här hadithen säger att Allah är det första han skapade av det som finns ifrån världen, det är penna. Allah subhanahu wa ta'ala, han skapade pennan, så han så skriv, och sen det har pennan skrivit allt som ska vara. هذا متى قبل السماوات والأرض. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن عمرو بن العاص قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسون ألف سنة، قال: وعرشه على الماء. حديث سير البروفيت صلى الله عليه وسلم سمد أوتبرت مسلم عبد الله عمرو بن العاص عبد الله بن عمرو بن العاص هن سير att han hörde profeten sallallahu alaihi wasallam säga: Allah subhanahu wa ta'ala har skrivit allting så det som är skapat,
Allah har skrivit det innan han skapade himlarna och jorden 50,000 år. وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءُ Och då var hans arsch över vatten. إِذَنْ فَالْعَرْشُ كَانَ قَبْلْ خَلْقِ الْقَلَمُ وَقَبْلَ اللَّوْحِ الْمَحْفُوظِ لِأَنَّ كَمَا قَالَ الْعُلَمَاءُ اللَّوْحَ الْمَحْفُوظِ بَعْدِ خَلْقِ الْقَلَمُ لَوْحِ الْمَحْفُوظِ Det är den skriften som Allah subhanahu wa ta'ala förvarat allt som skrivit. Den har Allah subhanahu wa ta'ala har skapat efter pennan. Men det första som Allah subhanahu wa ta'ala har skapat, det är som Abdullah ibn Amr säger, Allah har skapat pennan 50,000. Allah subhanahu wa ta'ala har bestämt allt som de levande ska göra 50,000 år innan himlarna och jorden, och då var arsh, Allahs arsh över vatten. إذن نعلم من ذلك أن عرش الله سبحانه وتعالى على الماء. والله يقول في القرآن وكان عرشه على الماء. الله سير القرآن إبن. At hans arsh are over vatten. قال الله تعالى بالنسبة للعرش رفيع الدرجات ذو العرش سورة غافر الآية 15 وقال تعالى فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم الله سير في سورة المؤمنون إيفن 506 هنمن العرش الله سير إيفن لا إله إلا هو رب العرش العظيم في سورة النمل 506 والله سير هو الغفور الودود ذو العرش المجيد سورة البروج 14 و15 والله سبحانه وتعالى سير الرحمن على العرش استوى فش فم سورة طه والله سبحانه وتعالى ابن سير ثم استوى على العرش سورة يونس فش تري والله سبحانه وتعالى ابن سير الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما سورة غافر فشخي وكأذن الله سبحانه وتعالى سير ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية سورة الحاقة فشختم والله سبحانه وتعالى ابن سير وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين سورة الزمر فش خد فم alla dessa verser pratar om arsh, att den finns, att arsh finns. Ahl sunna wal jamaa yaqulun al arsh huwa sarir zu arba'at qawa'im, يعني زي كده وعنده أربعة قوائم لكن مقداره الله أعلم. أهل السنة والجماعة سير عرش بسكريبنين أوف ذن دي سومن إن سين سمها فيرة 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 فتر زي عرش الملوك سوسم كنجر من هستوري ذن الله به عليم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول عن السماوات إن السماء الدنيا في التي تليها كحلقة في فلا دنهار هم لا يودن ينفر ما نستس من رنج سحارة ونستس من رنج سحارة ألا دمس من رنج سحارة ودم تل كرسي سم من رنج سحارة وأل دهار وكرسي تل عرش سم من رنج سحارة. إذن لا يتخيل أبدا مقدار العرش. Man kan aldrig veta hur stor är denna arsh. Allah يقول الرحمن على العرش استوى.
أهل السنة يؤولون هذه الآية بقولهم استوى أي على وارتفع. الله سبحانه وتعالى سير سورة طه فشفم الرحمن على العرش استوى. أتهان سبحانه وتعالى أر أوفر سين عرش. إذن allt i behov av Allah. Allah är inte i behov av någonting. Föreställ dig inte för att det finns arsch, det betyder att Allah är i behov av den. Allah är inte i behov av den. Subhanahu wa ta'ala. Yani, Nabi sallallahu alaihi wa sallam kala fil hadith, kana Allah wa lam yaku qablahu shay. Wa kana arshuhu ala al-ma. Nabi sallallahu alaihi wa sallam säger, Allah har varit och ingenting var. Och sen hans arsch var över vatten. Idhan makhluq ajib hadha al-arsh. Makhluq bi hadha al-hajm wa huwa fawqa al-ma' över vatten. Det här är någonting som vi inte ens kan föreställa. Nas'al Allah att vi ska se det när vi är i Jannah inshallah. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث الفردوس الأعلى الفردوس هي أوسط الجنة وأعلى الجنة وسقفها عرش الرحمن. Prophet صلى الله عليه وسلم han säger om Firdaus al-A'la att det är den i mitten av paradiset och det är längst upp av paradiset och taket till den det är Allahs arsch. Taket till den det är Allahs arsch. Så det betyder att man kan se Allahs arsch. Så inshallah må Allah subhanahu wa ta'ala gör att vi är bland dem. يقول النبي صلى الله عليه وسلم هل تدرون كم بين السماء والأرض. Prophet säger vet ni hur mycket det är mellan himlen och jorden. قالوا قلنا الله ورسوله أعلم قال بينهما مسيرة 500 سنة ومن كل سماء إلى سماء مسيرة 500 سنة وكشف كل سماء مسيرة 500 سنة وفوق السماء السابعة بحر بين أسفله وأعلاه كما بين السماء والأرض ثم فوق ذلك ثمان ركبان وأظلافهن كما بين السماء والأرض ثم فوق ذلك العرش بين أسفله وأعلاه كما بين السماء والأرض والله فوق ذلك وليس يخفى عليه شيء من أعمال بني آدم شيء. Prophet sallallahu alaihi wasallam han säger el hadith rawahu Abu Dawud wa Tirmizi i tafsir och den finns i tafsir av surat al-Haqqa hos Ibn Majah wa aydan rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Prophet sallallahu alaihi wasallam han säger vet ni hur mycket det finns mellan himlen och jorden. Så sahaba säger Allah och hans profet vet. Han säger mellan varje himmel till nästa det är 500 år till nästa och sen 500 år till nästa och sen 500 år till nästa tills den sista och sen det finns en hav och det här havet djupet av den det som mellan himlarna och jorden. تخيل يعني البحر بين أسفله وأعلى كما بين السماء والأرض. Det här havet mellan botten till himlen det är som mellan mellan himlen och jorden. Och sen säger profet sallallahu alaihi wasallam och sen är det arsch och över arsch är det Allah subhanahu wa ta'ala och ingenting av det som Bani Adam gör som inte Allah subhanahu wa ta'ala är medveten om. لا يخفى عليه شيء لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء يعني سبحان الله لا يخفى عليه شيء وهو فوق كل ذلك سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم أيضا ذكر في الحديث أنه قال أن العرش كأنه العرش كالقبة العرش ثم قبة
Det betyder att allting under och arsh är som kubba över det. Det betyder allt, att den är lite mer så här över allting. El hadith. يقول عن جبير بن مطعم عن أبيه عن جده قال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم أعرابي فقال يا رسول الله جهدت الأنفس وجاعت العيال ونهكت الأموال وهلكت الأنعام فاستسق الله لنا فإنا نستشفع بك على الله ونستشفع بالله عليك. هذا شرك طبعا. قال الله قال النبي صلى الله عليه وسلم ويحك أتدري ما تقول؟ وسبح رسول الله صلى الله عليه وسلم فما زال يسبح حتى عرف ذلك في وجهه خوف من الله يعني عرف ذلك عرف ذلك في وجهه أصحابه ثم قال ويحك إنه لا يستشفع بالله على أحد من خلقه فشأن الله أعظم من ذلك ويحك أتدري ما الله إن عرشه على ملكوته لهكذا وقال بإصبعه مثل القبة عليه وإنه لا يئط به إط الرحل بالركب. يعني الله سبحانه وتعالى بروفيت صلى الله عليه وسلم الحديث أخرجه أبو داود في سننه بروفيت صلى الله عليه وسلم han en gång det kom till honom en beduin och den här beduinen han säger till profeten sallallahu alaihi wasallam yani han klagar att det har blivit torrperiod så han säger pengarna har tagit slut, barnen håller på att svälta, djuren håller på och dör och vi frågar dig med Allah och vi frågar dig med Allah och vi frågar Allah det vi vill med det du har över honom. Yani som att profeten sallallahu alaihi wasallam, så profeten sallallahu alaihi wasallam han sa wayhak wayhak hadhi, det är ett ord som sägs på arabiska som att ett hårt ord som bevisar att man säger till en person liksom som att stopp. Yani stopp, gör inte det, men varna. Det är en varningsord. Det är en varningsord. Så han säger till honom wayhak, vet du vad du säger? Sen profeten började subhanahu wa ta'ala att göra tasbih subhanahu wa ta'ala. Sen han sa det är ingen som man gör istishfa' med honom över Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala är mäktigare än så. Vet du vad Allah och vet du vad hans arsh är över himlarna? Hans arsh över himlarna, profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde med sin händer. Han gjorde han så det som så här. Sen sa han alaihi salatu wassalam och den är all det här arsh den gör en läten. Yani den låter. Hela den här stora och den gör en läten. Det bevis på Allah subhanahu wa ta'alas makt och storhet. Så profet sallallahu alaihi wasallam har återberättat den här hadisen som finns i sunan Abi Dawud. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الكرسي إن كرسيه وسع السماوات والأرض وإنه له أطيط الرحل الجديد من ثقله. بروفيت صلى الله عليه وسلم هن سير إنها حديثا سم أوت بريتس أو إمام تبري أت كرسي دن أر لي كستور سم هم لنا أكيود إن أقدنهار أكسو إن لاتن أك الكرسي إخواني بعض العلماء اللي بروفيت صلى الله عليه وسلم سير أت السماوات السبع الله خوي هم لن jämför med Allahs kursi det som mynt i en vad kallas det här som en soldat håller i handen som en sköld, alltså solitet alla de här det är alltså solitet egentligen storleksmässigt så det här subhanallah det är någonting av det som Allah subhanahu wa ta'ala har skapat. Och all detta profeten sallallahu alaihi wasallam han återberättas alaihi sallallahu alaihi wasallam för hadith qala sallallahu alaihi wasallam an Jabir ibn Abdillah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal udhina li an atahaddatha an malakin min malaikati Allah azza wa jall min hamalatil arsh innama bayna shahmat udhunihi ila atiqihi masiratu 500 am rawahu Abu Hatim. Nabi sallallahu alaihi wasallam han säger jag har blivit beordrad att prata om en av änglarna som bär Allah subhanahu wa ta'alas arsh mellan hans öron snippor till hans axel det är till hans nacke inte ens axel bara nacken
härifrån hit, det är 70, det är 700 års avstånd. Men hinna eller hinna? Udhina li an atahaddas an malak min malaikatillahi azza wa jall min hamalat al-arsh inna anna ma bayna shahmat udhunihi ila atiqihi masirat 700 am. Härifrån hit 700 års avstånd. Hada ish al-khalq här? Subhanallah, man säger bara subhanallah. Mellan hans öronsnippor till här 700 års avstånd. Det betyder yani wal insan talaqi mashi kida. Manikhan de se manikhur ha? Wallahi visa manikhur de goso. So och sen så yani maskin. Riktigt maskin. Som en sheikh i Egypten, han säger vissa soldater de tar inte andan, man inte nafsa, bara gör kram. Tab kharraj nafas bara. Yani mahma dakhal lazim yakharraj yani. Atkharraj yani. Så min sheikh gifte, han säger vissa soldater som så här, du vet, han har nyss blivit soldat, han har fått kanske en stjärna eller någonting, så han har fått lite luft yani, han har fått lite så här att han är ny, han är graderad yani, han har blivit SWAT team yani. Okej, sen han går på gatan till sitt folk, han kommer till byn, nu han har blivit en soldat yani, han har blivit en SWAT team. Så vad gör han när han går? Han bara andas in. Någon gång de kommer andas ut. Någon gång de kommer andas ut. De kan inte bara ta in. Yani. Så det är som människa. Insan här kan det, subhanallah. Ma adhaf al-insan. Yani, subhanallah. Människan är så liten att en gång det var en som här mutakabbir, han gick förbi en alim. Marra wahid mutakabbir. Marra bi alim. Han gick förbi en alim. Den här alim brydde sig inte om honom. Man iltafat ileh. Faghadib. Han blev arg. Hur den här människan, han vet inte att det är en stor sheikh. Eftersom det är sheikh. De har enkla kläder, enkel person. Han tänkte, hur har han inte lagt märke till honom? Han bara, atadri man ana. Vet du vem jag är, sa han. När sheikhen inte lagt märke till honom och han vet, han var en yani, lite känd person så. Så sheikhen la inte märke till honom, han gjorde någonting, han hållde med sin grej. Och så blev han arg. Vet du inte vem jag är, sa han. Sheikhen, han förstod vad han vill. Sheikh Fatin, eller hur är Eshrit. Han förstod vad han vill. Kan jag naam adri? Ja, jag vet. Du är den, anta man kana awaluhu nutfatun qadira. Du är den som först när du föddes, din början var en äcklig sperma. Och yahmilu fi awsha'ihi al-adhara. Och du bär i dig själv också det som är offering och äckligt. وَآخِرُكَ نُطْفَ وَآخِرُكَ جِيفَةٌ نَتِنَ. Och i slutändan kommer det bli bara ett lik som luktar, stinker skit. Det här är din. Han vill ge han en läxa. Sheikhen vill ge han en läxa. Han sa till honom, jag vet vem du är. Du har varit en spermia som folk äcklas av den. Du bär i dig själv det som jag också är. Yani, ingenting som folk vill yani, se. Du bär din offering och kiss och allt sånt. Du bär det i dig själv. Och sen när du dör så är det bara ett lik som ingen heller vill lukta på. Yani. Det här är du. Det här är människa. Ashan kida, subhanallah. Qimat al-insan bi ruhi, bi dini. Människans värde, det är med hans själ, det är med hans din, det är med hans religion. Nabi sallallahu alaihi wasallam ma kana yanzur ila an-nas bi ashkalihim. Nabi sallallahu alaihi wasallam han tittade inte på folk och deras utseende. Ma yanzur ila an-nas bi ashkalihim.
حتى أن هرقل قال لأبو سفيان رضي الله عنه قبل الإسلام، قبل أن يسلم، قال: أو ضعفاء الناس أم أشرافهم يتبعون؟ قال: بل ضعفائهم. قال: وكذلك أتباع الرسل. När profet sallallahu alaihi wasallam, när Abu Sufyan träffade Hirakl, kungen i Rom, så när han sa till honom: vem följer den här Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Är det de ädliga människorna, de rika, de som har status, eller de fattiga och slava, de fattiga och svaga? Han sa: nej, de fattiga och de svaga. Han sa: och detta är profeternas följeslagare. Profeternas följeslagare. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala har även nämnt: mutrafil qawm humul ladina yu'aridun. Oftast, profeten, Allah nämnde i Koranen, oftast är mutrafin, den som är mer så här rik och tänker inte på akhira, det är den som oftast strider emot haq och islam och religion, som den lever livet, va? Tänker inte på att det finns akhira. Kalla inna l'insana la yatgha arra ustana. Människan går i överdrift när han känner att han eller hon är inte i behov. Idhan ikhwani fillah, iljom dhakarna al-arsh wa nukmil insha'Allah ta'ala fi al-marra al-qadima. Insha'Allah nästa gång vi fortsätter att prata biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa tubu ilayk. Jazakumullah khair. Må Allah subhanahu wa ta'ala belöna er för att ni lyssnar. Alexa,